Vad är talarglädje? Om inte den där varma, goda känslan av att lyckas nå fram till sina deltagare. När man känner att det jag säger, det är inte bara ord som kommer ut ur min mun, det är ord som påverkar dem som sitter mitt framför mig. Det händer saker, det börjar bubbla i min publik. Men talarglädje, det är också när jag själv upplever att det jag säger, det är precis rätt tajmat. Det är precis det som behöver sägas vid det här tillfället. Har du varit med om det där magiska tillfället där det bara känns mums när man föreläser eller pratar eller presenterar? Ja, då har du förmodligen varit med om talarglädje. Och det, min vän, det kan man få mer utav.